Hej, nu ska jag förklara skillnader mellan två ord. Det är därför och därför att och när vi ska använda dem. Som sagt, därför och därför att. Vad är skillnad mellan dem? Om man tänker på innehållet och betydelse, då är det ingen skillnad. Båda de orden behöver vi när vi svarar på den här frågan. Varför? Då kan vi svara på den frågan genom att använda därför. Eller därför att. Skillnader mellan dem är därför är satsad verbal, jag skriver SA. Det tillhör ordklassen satsad verbal, precis som alltid, aldrig, ofta, inte. Kanske, ibland, så satsad verbal som förklarar hur vi gör saker. Och därför att det är bisatsenledare. Därför att börjar vi bisatser med. Därför att bisatsinledare. Inledare. Och just den här skillnaden, olika ordklasser, gör att vi bara måste använda olika ordföljd när vi använder de två olika ordklasser. Men de betyder precis samma sak. Nu ska jag ge exempel. Vi konstaterar någon händelse. Händelse. Till exempel, jag kom för sent till skolan. Jag kom för sent. Det är en händelse du konstaterar. Sen vill du förklara varför du kom för sent till skolan, till exempel. Då ger du orsak, förklaring till den här händelsen. Varför? Orsak till händelsen. Och det närmaste som vi kan ju tänka oss, det är ju vi fortsätter med bisatsen. Därför att, där bisatsen leder, därför att. Jag kom för sent därför att tåget var försenat. Det här är orsaken till varför du kom för sent. Därför att tåget var försenat. Samma sak kan vi säga genom att använda satsad verbal därför. Men då måste vi vända på händelsen och orsaken till händelsen. Så om du vill använda satsad verbalen därför måste du börja med orsaken. Tåget var försenat. Det är orsaken till det händelsen att du kom för sent.
tåget var försenat. Och du fortsätter. Jag kom därför. Jag kom därför. För sent. Jag kom därför för sent. Eller ännu bättre, om du tar satsadverbialen därför och börjar med den. Därför. Därför. Men då kommer vi ihåg fantastiska regel. Du byter. Därför kom jag. Du byter subjekt och objekt. Så därför kom jag för sent. Så du kan förklara samma sak, samma händelsen på olika sätt. Första sättet att använda bisatsenledare. Jag kom för sent därför att bisatsenledare. Tåget var för sent, försenat. Det är första sättet. Och andra sättet att förklara samma sak, det är att använda satsadverbial därför. Men då är det annat ordföljd, för det första annan ordföljd, för det andra orsaken måste komma först. Tåget var försenat. Jag kom därför för sent. Eller därför kom jag för sent.